Herregud, bara 16. Och du kom från Burma hitåt. Och du sa att du skulle ta hand om mig. Och vi skulle följas åt. Jag frågar om din ställning och du svarar så sant jag står här, att du hade ett jobb på järnvägen. Och från kom du inte ens